Men pling, pling, pling. Så. Tack för att du kollade på den här videon. Det var konstigt. Ja, vi fick inget bra alls. Men ja, de är lite snygga. Den är ganska cool, men i alla fall, den där fick jag förut idag och den är jag skitnöjd över. Så jag ska sälja den senare och då kommer jag kunna göra en till video. Så ha det bra. Hej då.